varsågod, ni ska... Ja, tack ska ni ha för en verkligt trevlig middag. Ja, det var så lite så. Ja, det var ju helt fantastiskt. Hur det där sufflén började sjönka ihop. Ja. Men vänta lite här. Det är inte lite olika här. Fres, jag har gått igenom min kortlek. Ja, ja. Ja, det har du. Nej. Jag har lurat dig. Jag har gått och skaffat skattkammarön istället. Vi ska väl spela skattkammarön. Det är så roligt spel. Ja. Det är verkligen festligt, det. Ja, tärningsspel brukar vara avstressande. Ja, då ska vi då se hur det här går till då. Var och en av tre toppar, de kallas pirater. Sen gäller det först att komma fram här till mitten och sen ska vi göra... Jag har fått blå toppar, kan inte jag få gula toppar istället? Gult är ju min lyckesfärg. Ja, men byt då med mig, men tjata om färgen, det är ju bakligt. Nej, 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 nu samlar vi alla till skatten. Ja. Men vad är det här? Ja, vem har lagt hit det blir tuggummi? Det har jag. Är det rätt det? Ska Fresia lägga blir tuggummi när vi andra lagt 25 öre var? Ja, det är orättvist. Inte den här värden några 25 öre. Nej, nu står det så här i regeln att varje spelare satsar någonting en femöring kantarell eller dyr. Kantarell? Va? Kantarell? Kantarell? Nej, karamell står det. Ja, men tuggummi är en karamell, det vet ju varenda barn. Ja, fast det där är bara en liten bit, en sån där liten pyttebit. Ja, småsnår har hon alltid varit. Men jag märker vad fint. Ja, det gör det ju. Ja, just det. Ja, då satsar jag väl hela paketet då. Är ni nöjda nu? Det kostar nämligen 30 öre. Ja, rätt ska vara rätt och några pyttebitar. Det gäller inte här. Högst börjar. 5. 3. Fyra. 6. Nej men hallå där ett tag med vinklippan. Vad gör du för något? Ja, inte så ju vi om det där var någon sexa. Inte jag hade smusslig undan tärningen. Det är typiskt Orvar, så att du ska alltid smussla och mygla du va. Jag kan inte skicka dig till snabbköp innan du kommer hem med en hummer i västfickan. Jag smusslar och myglar inte alls. Jag slog en sexa. Jag tycker att Orva ska slå om, för så som han går an har han säkert dåligt samvete. Mm. Smusslar, myglar, förresten man inte betrodd bara för man tärning inte. Slå om! Ja visst kan han slå om alltså, men egentligen så är det ju inte riktigt. Ska jag slå eller ska jag inte slå om? Men slå då, det är ditt samvete. Det har aldrig varit mycket bevänt med. 5, 1, 2. Nu kommer du på grönt och får stå över 3 kast. Det gör jag väl inte. 1, 2, 3, 4, 5. Nu fick du 10 alltså. Nej men det där var fusk. Va? Var det fusk? Nu slapp du komma på grönt och slå över 3 slag. Jackson! Men du ska väl börja? Ska du inte börja där? Eller va? Men vänta, när jag börjar så ska jag väl stå på den gula klicken här. Då ska vi också räkna från den gula klicken. Det ska du väl inte, du ska ju börja räkna från den klicken framför den klicken du står på. Ja, och då kommer du på grönt. Och får stå över 3 kast, ha ha ha! Ha ha ha! Jag ska tala för att ni kan inte reglerna. Så här spelar jag aldrig hemma hos mormor. Hemma hos mormor, det var väl hon som lärde dig fuska också. Hon fuskar jämt den där kärringen. Skyller på att hon såg så dåligt. Ja, men jag ser inte dåligt, jag ser som en falk. Ja, när du ska fuska. Va? Jag tycker att Orva ska slå om så knöligt som att spela så. Ja, ska det vara sånt väsen så gör jag väl det då. 3. Nu är ni väldigt nöjda va? Ja. Fast egentligen så är det ju fel. Alltså... Fel? Du ska nog snicka. Tysta. Nu spelar jag. Pö. Jag fick 4, nu går jag ut här. 1, 2, 3, 4, nu tar Orva, nu får du börja om. Skulle det vara så förbannat roligt att jag får börja om? Du sitter här och tror att du kan slå mig i det här spelet. Kan. Men jag har slagit dig i skattkammaren förr. Jaså. Och så är det en sak till. Ja. Vet du vad du inte har? Nej. Du har ingen sportmarschip. Har icke jag? Nej. Ska du komma och säga detta? Ja, tänker ni ska. Vill ni vara tysta? Vad är det? Jag koncentrerar mig. En sexa. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej men, vad menar du med slå? Ja men det är väl klart att jag får slå. Jag får ett extra slag när jag slår en sexa ju. Ja men det står inget med regeln om. Men vad är det här? Va? Ja men det gör man ju alltid, det gör man i fia det. Det gör man i alla tärningsspel. Det står ingenting i de här reglerna om. Antingen ska vi spela efter de här reglerna i det här spelet eller efter dina
tycker det är hemskt när folk sitter och nitar. Förstorgen, det är vedertagen praxis att när man slår en sexa får man ett extra slag. Så har jag lärt mig det här spelet. Så lärde jag mig det, så lärde min farmor det. Nu slår lilla Mitchell här så fortsätter vi här för gubbarna här och myra. Det gör vi. Så det blir lite åkning på det. Åh, en sex. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu slår jag ut till ett torgil. Slå ut till ett torg. Det är väl klart det. Hade det varit Nisse Hult som hade stått där, hade du inte slagit ut honom, inte? Nisse Hult, vad har han med det här att göra? Hörru, du, tror inte du att jag har sett hur du kastar ögon på han så fort vi två är ute tillsammans, va? Jag säger bara det, att hade det varit Nisse Hult som hade stått här, då hade du stått kvar. Då hade du inte slagit ut honom. Herregud, då måste ju flytta någon slag, du är dum huvud. Ja, så blir han alltid. Så fort jag vinner. Vinner? När vann du senast över mig i ett spel? Jag slår dig i FIA, sjöfartshuset. Vill ni bara väl i håll till affen? Varför det? För nu koncentrerar jag mig. Oh. Jaha, då kom den på golvet också. Räknas det om den kommer på golvet? Nej. Ja. Hur ska ni ha det nu då? Ja, herregud, flytta då. Bara det gör det idag. En sexa idag. Ja, hoppa här, va. Sexa, jag såg ingen sexa. Tror jag kanske är en rak i bordet, kanske. Sagt är sagt. Nej, alltså stopp här nu, mygelbogubben. Nu tar du och lugnar ner dig lite, va. Förra gången fick du en femma och började från startklicken, inte sant, va? Och nu fick du en sexa och började från klicken framför, inte sant, va? Inte sant, va? Just det! Och snabbt komma på grönt och slå över tre slag. Gags! Men herregud, det var ju ni som sa att jag skulle börja från den gula klicken. Då ska jag väl också räkna från den gula klicken. Varför gjorde du inte det första gången då? Börjar du på startklicken och inte på fuskklicken så hamnar du på grönt och får stå över tre slag. Det är fan i mitt topp! Jag sköter mina toppar själv! Ja, det märker vi. Du flyttar dina toppar efter nya regler hela tiden. Jag ska orva fuska som en liten jävel. Jag fuskar inte! Va? Ja, men stå som du står. Herregud, så tjat. Nu spelar jag. Fö. Aha, nu fick jag fem. Nu går jag ut här. 1, 2, 3, 4, 5. Nu tar jag orvan ur slut. Stopp, herre Tim! Du får inte flytta över din egen topp. Tänk att du får det. Och så kommer du nu för med en annan grej här. Ja, vadå? Ni sitter och spelar med falska tärningar. Vad? Anklagar du mig för falsk spel? Drullputte! Ja, det var du rättad hit. Jag säger att ni tre är fuskisar. Hörru nu du! Ta dig i brasan alltså. Nu lugnar du ner dig lite grann. Ska jag lugna dig? Om du inte lugnar ner dig, dämpar till dig, visar till dig lite granna till, så fletar jag till dig. Ska jag släppa till mig? Så kan du tvätta dina kort och skärp. Fuskisar! Du, vet du vad man får för ärekränkning? Nej, va? Jag känner inte till. Fuskisar, ska du säga som inte ens kan spela det här sjöfartshuset? Nej, skattkammarö, utan att vrida och vända allting till din egen fördel. Regler, de är till för att följa. Oj, ja! Du ska inte säga någonting. Du är lika god kodsypare som han där. Men, Nisse Hult. Han spelar ärligt, han... Vem fan är Nisse Hult? Var det inte det jag sa? Vem fan är det? Så där håller hon alltid på. Hon är förtjust i Nisse Hult. Hör du nu? Kysste du honom när ni spelade FIA? Åh, idiot! Jag menar bara att det är ett nöje att spela med folk som är lugna! Aha, tänk på det, tycker jag också. Jag är lugn. Är du lugn? Fullständigt, absolut. Mycket ska inte gagga någonting här om att hon är lugn. Hon sitter här och gaggar om sina lyssnare. Och du, din idiot, du kan inte ens lägga pass i ansiktet. Det kan jag inte. Om den inte går ut. Du ska väl fara! Du ska väl fara! Du ska väl fara! Du ska väl fara! Du ska väl fara!